kan känna dig spolad. Hur kålig tror du att en kille kan bli? Jag menar, en grej kan man förlåta, men det blir flera, så att nu är det chi. Ja, du förför kvinnor så lätt, för du kör några tricks så de trillar dit. Du måste hålla med mig om att jag har rätt, men du kan känna dig spolad, för jag har tröttnat på dig. Du kanske deppar, men begrip att gjort är gjort. Nej, du kan känna dig spolad, för jag